Hej och välkommen tittare till denna videorecension som den här gången blir filmen The Flintstones. Det är en amerikansk komedifilm som hade premiär 1994 och är baserad på en tecknad tv-serie som i Sverige visades med svenska titeln Familjen Flinta. Filmen utspelas i stenåldern och handlar om Fred spelad av John Goodman och hans bästa vän Barney spelad av Rick Moranis. En dag bestämmer chefen Cliff Wondercave, spelad av Kyle MacLachlan, på ett företag att göra ett test på deras anställda för att sedan utse en vice direktör på företaget. Fred och Barney deltar i testet, men Fred verkar ha svårt att klara ut. I smyg byter Barney ut testerna för att låta Fred vinna. Vad de inte vet är att Cliff Wondercave planerar något skumt i företaget tillsammans med kollegan Sheryl Stone, spelad av Halle Berry. Jag brukade titta på Familjen Flinta när den visades på TV3 under 1990-talet och tyckte att det var en av de roligaste serierna vid den tiden. När filmen hade premiär blev jag förvånad att de hade gjort en spelfilm. Jag såg inte filmen på bio av okänd anledning och såg den senare på TV. Jag tycker att filmen följer ut serien väldigt mycket till utseendet. Valet av skådespelare tyckte jag var ganska bra. Jag gillade främst John Goodman och Rick Moranis som passade rollerna. Dessvärre tyckte jag att Rosie O'Donnell som Betty passade henne inte. Hon är lite mullig på rollen och har en irriterande skrattande röst. Filmen blev en stor biosuccé men var inte omtyckt av filmkritiker. Filmen belönades två Razzies för sämsta biroll och sämsta nyinspelning. För mig var det nostalgi att uppleva tv-serien med skådespelare istället för animerad form. En del scener känns vara hämtade från tv-serien med bland annat Fred går på tårna när han spelar bowling och blir påhoppad av Dino. Filmen kändes lite vuxet när man ser till exempel Halle Berrys roll som känns hämtad från filmer i kontorsmiljöer där kvinnan flörtar med en chef. Delar av filmen är rolig men blev lite tråkigare senare. Filmen använder mycket animatronic som ser välgjort ut. Det är en teknik där man bygger robotar och lägger på hud eller päls som ska efterlikna olika djur. Skaparna bakom detta är företaget Jim Henson's Creator Shop som grundades av Jim Henson som skapade Mupparna. Jag ger The Flintstones betyget 3 av 5. Det var allt för den här gången och tack för att ni tittade.